Då ska jag lösa den här ekvationen. Jag hittar här minsta gemensam nämnare och den är 6. Och så sen multiplicerar jag alla termer med 6. Så jag får 6 gånger x delat med 2 är lika med 6 gånger 2 adderat med 6 gånger x genom 3. Och sen då 6 delat med 2, det blir 3. Så jag får 3x lika med 6 gånger 2, det är 12. 6 delat med 3, det blir 2, så jag får 2x där. Så tar jag minus 2x minus 2x. 3x minus 2x, det är 1x, är lika med 12. Så svaret är x lika med 12.